Den här landhöjningen har pågått ända sedan istiden. Istiden, tycker jag själv i alla fall, är en väldigt spännande tid. Då var ju hela det här området, eller hela Skandinavien, täckt av en flera kilometer tjock is som då pressade ner landmassan under vattenytan. Sen för 12 10 000 år sedan ungefär så började isen smälta bort och då började också landet höja sig tillbaka upp. Och eftersom botten här runt om är väldigt kuperad så började då ö efter ö sakta resa sig upp ur vattnet. Och skärgården började så smått bildas. Man brukar säga att för 1000 år sedan, alltså vikingatiden, så var landet ungefär 5 meter lägre än vad det är idag. Så man tänker sig alla öar här som är lägre än 5 meter fanns ju då på vikingatiden. Idag så har vi fortfarande landhöjning som pågår med ungefär 5 millimeter per år här i skärgården. I Norrland är det 1 centimeter ungefär och i söder så har landhöjningen stannat av. So now we are just about to turn back. This is as far out as we go on this tour. So if you have continued to the right, we would have come to the rest of all the islands. I just talked about a very exciting time when we speak about the archipelago, the Ice Age in Swedish. And the Ice Age is actually the reason why we have all these islands around us. If we go back to the Stone Age, that is 10,000 years ago, people already started to have settlements here on the island. But back then, this area around us here looked very different. It was still open water. None of these islands existed then. And back then, also before the Stone Age,